direktör som tillträdde i landstinget och som förstod att man skulle spara på alla tre sjukhusen. Det tyckte inte Jacobina Bertén av mig om, så hon gick ut i en pensionskampanj mot honom. Och hon fick 5000 kryss för att avskeda honom. Och det han gjorde på sin tid var att han talade om att Redén inte hade någon plats i landstinget. Tyvärr så är det fortfarande så att hon styr bakgrunden. Ni vet kanske att jag polisanmälde henne för att hon gjorde en otillåten upphandling på 10 miljoner. Men det tycker nuvarande ledningen att det är helt okej. Allt ifrån Erik till Inge till ja, hela vägen tycker man att det är helt dumt. Och så går det till 700 000 ska vi nu betala i vite för det här.